Hej och välkomna allihopa! Nu är det dags för Porrfilmsklubben igen. Och idag så har vi med vår vanliga kritiker, yes. Pierre Åsbrink. Jättetrevligt. Du är här igen. Vad är det för film du har sett idag? Jo, idag har vi kollat, eller denna vecka har jag kollat på en film som heter Öppen gylf genom Afrika. Mm. En dramatriller från regissören Mikael Bonge. Oh, han är precis, han han debuterade förra året med Operation Dime-krysset. Det blev en jättehit. Det slog ju liksom världsöver. Liksom, nu har han gått ihop med Stefan Stake som regisserar sci-fi-filmen Tillbaka till framstjärten. Här från år sedan. Vad handlar filmen, den här Afrika-filmen? Man får ju följa huvudpersonen Johnny då. Hans resa genom Afrika. Där han möter Phil och Steve. De köper en bensinmack, rustar upp den och gör om den till en dildofabrik. Man kan ju ska säga att det är en bögfilm. Ja, det kan absolut vara värt att poängtera. För det är Mikael Bonge, regissören. Han gjorde ju väldigt mycket straight movies i början av sin karriär. Men sen har det kommit att blivit mer och mer blokepoke-filmer. Vi ska kolla på ett klipp här nu och... Vad handlar klippet om? Ja, det är ett fantastiskt roligt klipp tycker jag. Det handlar om, det är precis här när Johnny träffar Phil och Steve i den här baren då i Mosambik. Ja, så det är lite annorlunda. Kolla. Finns det plats för två köer till? Givetvis. Ja, det är fantastiskt tycker jag. Det är den här, det är så kännetecknande också för den här filmen tycker jag, hela den här scenen där liksom sätter det väldigt fina, så väldigt rakt på eller verkligen ja. Och vad ger du den för betyg? Det blir tre stycken vårdskådar idag. Jag tycker att den faller lite på sin egen vision om att filmen ska på något sätt tala för sig själv. Och det blir lite... Man når inte ända fram. Man märker att filmen på något sätt skapades under filmandet. Regissörens orutin lyser igenom. Och man lämnas lite med den där unkna smaken i munnen av svett och lavemang. Men tre vårdgårdar, absolut. Skulle du rekommendera folk att se den? Absolut, jag tycker den är otroligt underhållande och det är ju väldigt, väldigt mycket skärt för pengarna. Så att det är en... Väldigt skönt. Med de orden är det dags att avrunda nu då. Men du är tillbaka redan nästa vecka. Ja, precis. Då blir det brasiliansk fisporr. Vi tittar närmare på Rodallegas nya storfilm. Utan trosor i Tyrolen. Väldigt intressant film. Det ska bli väldigt spännande att se. Vi tackar TV-tittarna idag för att ni har sett på det här. Och vi tackar Pierre Åsbrink. Ja, tack, det var jättekul att komma hit. Ja, som alltid. Väldigt fint. Mm. Och så blåser vi ut ljuset. Hej.